Välkommen till in i My Clock Collection på Johans kanal. Gå gärna in och följ mig. Här har vi då en junghans. Lodur, lod och pendel. Vi har fått igång den nu. Nu tickar den. Den slår på hela halv. Ett tips. Om klockan stannar ibland lodduren, då är det riktigt att lodet att det visar att det har fastnat här. Då kan ni testa att dra upp ticklodet. Och det här är då ticklodet. På de flesta. Ja, förutom svartsvalet och sådana. För de och göker för göker har ticklodet här och slaglodet här. Ja. Då fortsätter vi till min Schneider. Lodur. Med siffror som är rätt så coola siffror. Och såna här kedjor och lod som den där borta. Som den här vi justerat och på med. Ja, och visa mig lite böjd här, men det spelar ingen roll, det funkar. Det kan man böja tillbaka om man vill. Bjällra sitter där uppe så. Kan vi filma? Vi filmar nu, men kan vi filma urverket här? Det ser ni? Ta igen. Nu kan vi se bjällran där uppe. Nu ser ni till grunden så här. Och då driver de kuckoo en hammar här uppe. Och då nästa har vi en Västerstrand väggur. Helt officiell väggur som jag har lagat. Nästa klocka är en junghans med glas, lodor och så. Som har lite som en ljuddämpare. Med sådana här fina kommodorer. Romerska siffror. Har vi då en annan junghanslodur och med typ så här egyptiska metalldetaljer. Det är på grund av att det är tempus fugit där var så. Tempus fugit. Det har smärken på samma lodur. Lodur här, de är lite rostiga sånt, men den här är rätt antik, den har haft många år. Och lodur har ju ligit, när vi flyttar hit så har lodur ligit mot, vet du det, plaskartongen har repat. Och därför har det blivit smittmärken och... Hur länge har du haft den? Den har haft det i 8 år. Som man förstår. Det här fanns det sen när jag fick den på Tradera. Men det här har kommit genom åren. Den här köpte du på Tradera för 8 år sedan? Ja. Nej, jag köpte den redan. Morfar köpte den åt mig. I 20%. Den här har vi då en modern deluxe. Klocka. Den är 1970-tal. Batteri. Här har vi en Waterbury 18 for the hour. Den funkar inte som den ska. Nej, det är bara slagen är lite så långsam och sånt. Och den här funkar inte heller riktigt som den ska. Nej. Här, ni kan se, man kan öppna den här luckorna. På den här kan man sitta inuti. Kan man bara se inuti. Det har slitits bort med den, så det har slitits bort. Det står Junghans på den. Ja. Det ser ut så här. Ja. Här har vi en sickle quartz. Made in Germany. Det är made in Germany. Här står det made in Germany. Och det är en batteriklocka som vanligt, men man kan öppna den så kan man ställa den. Det är lite ovanligt. Det är en lite roligare batteriklocka skulle jag säga. Ja. Lite ovanlig faktiskt.
Jag måste sätta på den här på väggen. Den är lite klurig ibland då. Jag är på, förstår ni? Så. Här har vi en batteriklocka från Ikea och en från Claes Olsson. Och här har vi ett Vegu Schwarz Lane. Slå på en hammare. Här har vi en Geewood Westminster. 1956 typ. Då är den Westminster med 3 år. Då är den 66 år. Ja, typ. Man kan räkna på min morfar för han är 69 och han är för 1950. Mm. Så. Här har vi en batteriklocka, Gran Canaria och en som jag fick, jag vet inte var jag fick den, någon gammal auktion som inte fungerar. Jag har provat allt vad jag kan men jag tror inte den går att laga. Den går att ställa och sånt men liksom det går hemma inte. Ska man laga den så man får lämna den till nu och åka? Ja men den är rätt svår att ta bort det här, jag vet inte som att ta bort det här. En Big Ben har vi där, klocka som jag fick. Och doser. Ljunghans bokso. Official som jag har lagat. När lagade du det? 2015 dagar. När köpte du det? 2014 i december. Det var då du träffade urmakan för första gången eller? Jag har inte träffat. Ja, men jag menar du var då du lämnade upp en klocka till första gången? Ja. Här har vi en Ljunghans bordsug. Ungefär likadant fast en Ikea som jag tror är större. Står rätt så hårt. Men nu ska ju antagligen, jag också på träffa här i sommar. I morgon. Får vi se? Ja, kanske. Vi får se. Här har vi då Ljunghans. Ljunghans som inte är jorddriven utom den är bara väldigt stor. Krön och grejer och finns inte glas på sidorna man kan se in i löket. Här ser ni den pendeln visar hur långt den kan. Den visar uppskruvningen, hur långt du kan skruva ner och sånt. Nästa på menyn, då har vi den här. Västerstranden. Skolklocka. Behöver dras upp, men fungerar. Ja, här har vi Vegur Schneider. Köp på Haras sensationer om ni kanske är någon som måste köpa klockor där. Mm. Av en biakon för the one day. Här har vi Black Forest kuckoo-klock. Vi kan länka Black Forest kuckoo-klock i beskrivningen. Det kan du göra. Det är tillverkat. Och här är morgon och batteriklocka. Ja, men det var nog allt för den här gången. Så ses vi en annan gång. Hejdå.